15 och 16 i matte 1b och 14 och 14 i matte 1a. Gör en överslagsberättning. Så har vi a där. Har vi a. Så tar vi 735 adderat med 561. Så har vi ungefär. Vi sänker den här, så har vi 700 adderar med. Vi höjer den, 600. Då har vi 1300. Kan man göra på det här att vi höjer den till 800. Och sen vi sänker den till 500. Så ungefär fortfarande 1300. Det är exakt samma. Ska vi hitta B. 2138. Addera med 3784. Så om vi höjer den till 2200. Och den andra sänker vi till 3700. Så har vi 5900. Eller vi sänker den här till 2100. Och sen vi höjer den här till 3800. Så får vi också 5900. Vi tittar på C. 937 sitter här med 341. Vi ska sänka båda eller höja båda. Så om det här, om vi höjer båda, då har vi 1000 subtraherar med 400, förlåt, så får vi ungefär 600. Sänker vi båda, så har vi 900 subtraherar med 300, så har vi också 600. Så, D, 5827, sitter här med 1709. Ungefär, om vi höjer bägge två så har vi 5800. Nej, 6000 gör jag. Minus 2000, vi höjde. Så det är ungefär 4000. Om vi sänker bägge två så har vi 5000. Så trär med 1000. Så får vi exakt samma 4000. Ungefär. Överslagsräkning.